Eldsjälar kallar man personer som verkligen brinner för en sak. Som sätter igång med projekt fast omgivningen ruskar på huvudet. Det är tur att det finns sådana, för annars skulle det inte hända så mycket här i världen. Inget spännande i alla fall. Vi ska nu åka vägen mellan Hällbo och Höstbodarna. En liten väg mot Finnskogen där byarna verkligen ligger tätt. I tre av byarna ska du få träffa människor som verkligen har gjort någonting av sina idéer. Källers karameller har funnits under många år. Tillverkningen är nu flyttad till moderna lokaler. Men varje sommar kan alla som vill se hur det gick till när allt gjordes för hand. Nu har vi kommit till Åsveden. Här gör man jättegoda karameller och det har man gjort i många år. Hej Jonas. Karamelltillverkning för Källers del startade så smått 1916. Det var då vår mammas farfar, bagare Olof Källers, som började tillverkningen så smått då. Och han bytte då till sig ett recept på de här vanliga pepparmyntskaramellerna utav en vandrare som kom gående förbi här på byvägen. Och så började han då så smått tillverka lite karameller tillsammans med brödet. Och jag och min bror Ulf är ju fjärde generation idag som tillverkar de här karamellerna. Nu är det nog pratat. Nu är kokligt klart. Vi ska då tömma upp massan här borta. Varför har ni ett museum här då? Vi flyttade in till Bollnäs då härifrån 85. Så den här fastigheten då stod ju tom i 3 år. Så var det väl Ulf då, min bror, som tyckte att vi kanske kunde ha öppet sommartid och visa just hur det gick till tidigare. Hur man då en gång startade den här tillverkningen. Så 1988 då öppnade vi den här fastigheten igen då, som ett karamellmuseum. Vi såg idag att det var en hel del folk och igår hade det varit väldigt fullt. Så det är ganska mycket folk som stannar till här, va? Ja, det är det. Och det är väl klart så att det är väderstyrt det här med antal besökare. Och som sommaren har varit nu hittills då, så har det ju varit mest regn. Och då tror jag att folk söker sig ut för att göra saker och ting. Då. Och då är ju kanske det här ett lämpligt utflyktsmål. Rekordåret, om jag säger så, det var ju 1990. Tredje året vi hade öppet som museum. Då hade vi cirka 10 000, ja, lite drygt 10 000 besökare här under 6 veckor. Men idag ligger väl runt en par tusen, ungefär 2 500 besökare. Och hur har ni öppet då? När kan man komma hit och titta på det här? Som vi har haft nu de senaste åren så öppnar vi då efter midsommar. Och så har vi öppet cirka 5 veckor vardagar, inte lördag och söndag. Visningen är då 15:30, 15:30. Stora banan. Får man fråga hur mycket han gav för det här receptet? Ja, det har väl spekulerats lite hit och dit hur mycket han gav. En del säger att han bytte lite bröd mot receptet och några säger att han har betalat några kronor för det receptet. Men det var ett lyckat köp i alla fall. Det var ett lyckat köp, det får man ju säga när vi sitter här idag. Ja, det var byn Åsveden. Efter bara någon kilometer är man framme i nästa by. Med nya spännande människor. Nu har vi kommit till nästa anhalt på vår resa. Gustavsfors, Finnskogsteatern, Loses. Här ska man spela ett spel om finska invandringen. Heter Savalax. Vi går upp och träffar Reino och Kristina. Den här tokiga idén att bygga en teaterlada här uppe mitt uppe i skogen. Hur kom du på det? Därför att jag ville inte fortsätta att spela inomhusteater. Jag har gjort det i många, många år. Tillsammans med Bollnäs teaterverkstad och Scenfröna och Teater 88 och H-teatern. Men hela tiden så har det varit inomhus. Och jag kände att jag vill ha blå himmel runt om mig. Vi har ju torpet som fanns här från början. När Finnskogsteatern köpte den här anläggningen. Eller rättare sagt marken köpte vi. För det fanns ingenting här då.
just där vi står var det uppväxt, sly och busk och sånt där. Sen börjar vi med teaterladan som tar ungefär 50-60 personer sittande. Hoppet en 100-110 stående. Och jag vill göra bygdespel. Vill berätta om bygdens historia. Och då var jag ju tvungen att göra någonting själv. För det fanns ju ingen utomhusteater någonstans. Och så gjorde vi våran stolthet här då. Ridläktaren. Nordens enda med tak. Och så småningom då så fick vi bagarstugan klar. Som man kan hyra in sig i då. Bakom man vill, man kan ha födelsedagsfester och allt möjligt. Det blir Lina, Olle, Helene, Karin. Idén om vridläktare, den fick jag i Finland. Och jag tyckte att det här var en bra idé. Man kan göra färdiga scener runt om. Behöver inte dra ner någon ridå och byta möbler och så vidare. Utan allt är färdigt. Och man kan göra resor hur så fascinerande och så långt. Följa en vandring. Ni håller på med ett stort projekt nu. Kan du berätta lite grann om det? Ja, det heter Savolax. Och det handlar om den svedjefinska invandringen i slutet av 1500-talet. Och det är just upprinnelsen och själva flytten som vi ska skildra då i det här Savolax. Trollet det går i ringen. Trollet det går i ringen. Dagen! Sköt alla sysslorna på gården! Alla kvinnor! Bra, Rustan! Säg till att vi får varmt vatten. Fingel, gör. Pappa, jag vill nog säga, spelade teater hemma. Han var otroligt duktig på att härmas. Vi kallar det ju för det. När han beskrev hur Erik Nilsson uppe i Bällsbo berättade historia och la ut texten och höll i kaffekuppen på köksgolvet när han höll på att berätta då. Och Nils David, han kunde perfekt hitta karaktären hos människor. Han tyckte om de här originalen som han härmade. Och mamma, hon var ju alltid intresserad av teater. Hade hon en möjlighet att ta bussen ner till Bollnäs, och när Riksteatern kom så då åkte hon. Och så fort att jag varit så pass att jag kunde få följa med så hade jag en given plats bredvid henne. Så egentligen finns det från barnsben. Vi fortsätter vår färd. Nästan direkt passerar vi Flugbo. Och så, efter bara 2 kilometer, är vi framme i Bällsbo. Den här hemsnickrade skylten av masonit visar vägen till något mycket sevärt. Följ med upp ska ni få träffa Olle och Britt. Nu får ni den bättre ute. Det är spritt eller är fel ben? Nej, det är lite grann med. Olle, hur vaknade ditt intresse för gamla saker? Ja, det var så man, att det varit lite unna för unna när man varit äldre, så börjar man på att samla på gamla prylar som våra förfäder var så dukten att göra. Prylar på alla vis, så det har varit lite vart efter. Du vet, när jag började att gå på auktioner, då fanns det fyndlåd som man fick för krona och med i 10 och i 5. Och då fanns det gamla saker i de lån på 70-80-talet. Kommer du ihåg den första grejen som du verkligen samlade på? Det är tvungen vara den där svansen som jag fick i skogen. Det var en skogschef dit som hette Göran Unger, och han tyckte utlimen när han fick se mig med den där utliga svansen jag hade och grejer, så
Dagen efter kom skovakten med en ny svans. Det stod Marma Långrö på den. Det är det första kanske som tände min samling. Ja, den här dörren. Den är från Nyboen i Hitafösterbacken, en fäbodvall. Och farsan min ristade in i el 1933 när de dikade Nyboskogen. Han bodde i den här stugan. Och den här röttnade ner och så fick jag sidöra. Och kände igen det där. Jag hade en farbror som berättade allt för mig. Då fick jag döra och då gjorde jag blinda. För jag tycker jag ville bevara. Olle, ungefär hur många besökare har det här per år? Ja, det kommer folk varenda dag och när jag är uppe. Det har kommit. Det händer att jag är uppe till 12 om natten ibland. Och så ringer de, så det är både lördagar och helger. Den här delen, om det är någon som har sitt och liknande. Varifrån kommer alla dessa prylar? Du har ju så fruktansvärt mycket grejer. Du, jag har fått mycket grejer nu, så... Jag var till Gävle efter grejer. Skogsarbetarförbundet. Det grejerna har jag. Och sen har jag en stor idrottsman som har grejer efter. Och det är Yngve Lund. Och henne vart han Nordens mästare 47. Den är. Och den var en Sveriges bästa cyklist 49. Och han var ensam för Bollnäs och kämpa. Fredriksson var ett stort stall på den tiden. Morsan, min mor, hon kastade aldrig bort en pryl. Det är tvungen att det sitter i mig. Och för att jag hedrar kvinnan så fick jag se det där orättvisande på 40-talet. När en kvinna var ensam, min mor var ensam 44 och hade 4 pojkar och skulle mätta. Det fanns inte ett öre i bidrag på den tiden. Han inte var hatt i det konen. Överleva på. Då vet inte jag hur det har gått. Det är för det att hjärta ligger varmt. Att jag vill hedra kvinnorna. Då fick jag se svårigheten på alla vis. Vem ska ta över här efter dig då? För det blir ju gammal du så småningom. Vad händer med det här museet? Ja, det här vill jag att det ska vara kvar på platsen. Här är bält på det jag skapar. Och det ska inte alls flyttas på något villkorsvis. Och jag vill att det här ska bevaras och visa hur det har varit en gång i tiden. Har det alltid kallats Bysolle? Nej, det är nu. Mycket av allt det har varit Bysolle. Kåken heter Bysolle. På den vägen är det. Ja, nu har du besökt ett tillverkande karamellmuseum, en teater med vridläktare och ett unikt museum fullproppat med gamla intressanta prylar. Allt på en sträcka av bara några kilometer. Men du, ett tips bara inför sommaren. Försök inte hinna med allt på en dag. Det är värt mer tid än så. Visst är det tur att det finns eldsjälar. Syntema i Arbrå är ett färgstarkt företag som levererar vanliga färger eller egna specialfärger till företag. Kesam Industrilack har den senaste tekniken för effektiv och miljövänlig ytbehandling. Vi tar emot små eller stora detaljer i alla volymer. Kontakta Kesam Industrilack för lackering av dina produkter. Naturligtvis kommer färgen från Syntema i Arbrå. Det finns en vila djupt i skogars dunkel, fylld av dofter, liv och harmoni. Det finns en tystnad fylld av jordens toner. Här är naturen som vi vandrar i. Det finns ett ljus där utanför ditt fönster som ger dig tro, hopp och rikedom. Det finns en värme i naturens grönska som skänker kraft och evig läkedom. Thank you.
Ja, det här var en liten del av allt som har hänt i sommar. Och det hände mycket annat spännande, inte bara på sommaren. Men du, vi ses en annan sommar.